Mitt namn är Helge Torstensson. Över nära vänner rycker med Helge. Jag är en simpel man med simpla värderingar som brinner just för det mänskliga mötet. Öga mot öga, nos mot nos, men framförallt hand mot hand. Handslaget, det är viktigt. Jag brukar säga att människan är som en kokosnöt, består av nöt, skal och kokos. Nöten symboliserar tanken, i vilket förnuft och fundering bor. Nöten utgör människans intellekt. Skalet är det yttre, det man kan betrakta, beakta, men framförallt beröra. Sist har vi kokos, frukten av människans primitiva signaler. Sötman som var individ säder ut. Kokos går inte att ta på, kokos är någon som upplevs. Kokos är det som känns. Åh, Helge Torstensson. Han är en man med många citron. Hela världen till hans lekplats. När han svarar fram på jorden.